Strider mellan kriminella gäng gör tillvaron osäker för allmänheten i danska Århus. Idag lördag så avlossades vid 17-tiden troligen flera skott vid ett köpcenter med över 100 butiker. Enligt den danska tidningen Extrabladet så är polisen på plats, men ingen ska hittills ha gripits med anledning av den misstänkta skottlossningen. Ingen person ska heller ha kommit till skada. Dansk polis har fortfarande inte bekräftat om den förmodade skottlossningen har med striderna mellan flera kriminella gäng i staden att göra eller inte.